slutet på filmen. Jag får... Nej. Och strax ska vi få reda på vad skådespelarna tyckte. Nej, jag måste hämta istället. Här har vi hon som berättade filmen. Vad tyckte du om det? Det var kul. Var det någonting som var svårt? Typ att komma ihåg replikerna. Alltså. Mm. Skulle du vilja göra det igen? Mm, det var jättekul. Och här har vi Maria. Vad spelade du i filmen? Vad tyckte du om det? Det var roligt. Var det någonting som var svårt? En del repliker. Skulle du våga göra om det här igen? Ja. Har du någonting att säga till dem som ska göra film? Som man ska tänka på? Nej. Och här har vi Caroline. Vad spelade du i filmen? Berätta lite mer. Om nörden. Hur skulle den personen vara? Det vet jag. Var den en tuffing eller? Nej. Som en katt. Var du klädd på något särskilt sätt? Ja. Hur då? Jag hade fixat rollen. Vad tyckte du om rollen? Bra. Vad var det som var svårast? Mm. Har du något tips? Mm. Vill du spela film igen? Ja. Och här har vi Emily. Vilken roll gjorde du? Var det svårt att spela den rollen? Lyckas du i alla roller, tyckte du, eller alla gånger, eller var det något som var jättekrångligt? Okej. Okay. Och det här är Marcus. Ska du berätta vad du gjorde? Jag var en cool kille som var kompis med André. Och vi var så här dumma mot nörden och pluggot. Hela tiden? Förutom i slutet. Ja. När vi är kompisar. Mm. Vad tyckte du var roligast? Det var uppe på vinden. Mm. Vad var svårast? Det var i matsalen när vi skulle prata. Så det blev lite konstigt. Vill du ha en framtid inom filmen? Mm. Det var jättekul. Och det här är André. Berätta om din rollfigur. Jag var en cool kille som var kompis med Marcus då. Som han var här och berättade nyss. Och jag har en ganska överspänd roll. Lite retsam mot nörden och pluggut. Ja, och det är som roll. Kändes det svårt att göra den rollen? Hade du någon rekvisita? Ja, de här kläderna. Ja. Som glasögon. Ja. Man har sett på sådana glasögon. Ja. Mm. Ja. Tyckte du att det här var någonting som du vill prova på igen? Det var kul. Jättekul. Ja, vad det här är för rollfigur, det ser vi ju. Spöket. Vem döljer sig bakom den masken? Jag! Det var Sofia. Ska du berätta lite grann om hur det var att göra film? Jag tyckte det var jätteroligt. Det var lite svårt ibland. Till exempel vad då? Inga repliker, men hade inte många heller. Men... Eller jo, det var svårt att veta vad man skulle vilja säga i slutet ibland. Då la jag till och la... Tog bort den när vi tränade. Mm. Och samspelet med de andra, förstod ni varandra väl när ni skulle... Ja. Ja. Hur kändes det att ha en mask på sig hela tiden? Svettigt. Det var så här,
tigern. Har du gjort i ordning den själv? Ja, jag har klippt på. Vad säger du? Berätta. Jag klippte ögon. Först då klippte jag den för stora. Så det var de. Så där stora. Oj. Och då såg de. Okay. Ta på det, får jag se hur stora det ser ut. Ja, det ser vi. Ja. Mm. Men sen vänder du då på det. Mm. Men. Annars då, Sofia, vad har ni mer gjort under de här dagarna? Vi har gått igenom hur man använder digital kamera och filmkamera. Och digital kamera, då fick vi ta jättemycket kort på varandra. Så. Mm. Vad ska ni göra med de korten? Jag tror vi ska sätta upp dem på sån här papper och så kan alla få se dem. Mm. Se hur vi har jobbat med filmen. Men det var svårt typ att komma på allt som man skulle göra filmen. Om man skulle skriva alla scenerna, för det är olika scener. Och så skulle man skriva vad själva filmen skulle handla om. Det kunde vi inte göra här, det skulle vi göra innan. Mm. Det var svårt. Räckte tiden? Ja. Eftersom vi har tittat med annat så hinner vi det här. Mm. Mm. Är det här någonting du tycker man ska göra i skolan? Absolut. Mm. Du kommer att filma mer, du? Ja. Mm.